Då tänkte jag visa lite grann hur man startar en byggprojektperm i systemet. Och det första som möter mig när jag loggar in är min personliga bokhylla. Och här har jag min personliga perm med mina personliga uppgifter. Och de här prickarna vi ser här i botten, det är 4 stycken bokhyllor. De här är tomma just nu, så här har jag inga projektpermar står. Längst till höger så har jag de här funktionerna som jag kan använda då i systemet. Dels så kan jag starta nya permar och jag kan även då skicka ritningar för fysisk distribution via det här beställningsblocket. Men i det här fallet då så väljer jag att skapa en ny byggprojektperm. Jag fyller i etiketten, kvarteret demo, och vi kör en ombyggnad. Vi startar idag och jag väljer demoläge och en gul perm. Första gången jag kommer in i permen då så möts jag av ett ganska så tomt permregister. Här finns en deltagarflik och här ligger då jag som har startat den här permen som administratör. Och från registerfliken här nu så bygger jag upp de flikar som jag ska ha i min projektperm. I det här fallet då så väljer vi avtal. Vi väljer lite besiktningar, beskrivningar. Vi tar med distributionslistor, ekonomi och budget, förteckningar, kvalitet och miljö, mediehantering, PM, protokoll, ritningar och tidplan. De personer som jag bjuder in till den här projektpermen, de kan läsa allting, undantaget för avtal och ekonomi och budget. Så det här lilla hänglåset vi ser här betyder egentligen att det är inverterad behörighet. Så här måste jag låsa upp till de personer som ska ha rätt att läsa här under. Så jag godkänner det här och får den här strukturen i permen då. Mitt nästa steg nu är att bjuda in de deltagare som ska vara med i projektet. Och det gör jag då förstås under deltagarfliken. Så jag väljer deltagare och söker då fram de personer som ska vara med i projektet. I det här fallet så är det Bosse. Och jag klickar på Bosse så kommer ni se här bakom att han dyker upp i förteckningen. Och jag tar även med Kajsa, som då är arkitekt. Skulle en person saknas i förteckningen så kan jag bjuda in han eller henne med hjälp av e-postadress. Och det gör jag längst ut till höger här. Och då skriver jag helt enkelt bara in den e-postadressen till rätt person. Bosse och Kajsa i det här fallet, de har läsbehörighet så de kan läsa allting i den här permen. Men om jag vill att de ska lagra information till systemet så måste jag tilldela dem en disciplin. Och Kajsa i det här fallet, hon får arbeta då med arkitektur. Så jag sätter en liten bock framför Kajsa och sen så väljer jag arkitektur. Bosse i det här fallet, han får arbeta med el. Och de här disciplinerna nu, de kommer bli synliga i vissa flikar. Så tittar jag exempelvis under fliken ritningar. Så ser man här under ritningsfliken att Kajsa har fått sin arkitektdisciplin och Bosse sin eldisciplin att lägga in handlingar och dokument i. Så här enkelt är det att starta en byggprojektperm i systemet.